God afton och shalom vänner. Profetisk uppdatering 7 februari 2024. Och jag vill läsa en kommentar av Dr. Eretz Soref i One for Israel, som skriver här från Israel. Jag är inte säker på om det verkar så här för dig, men det verkar härifrån som att kriget har pågått länge. Vi är nu 4 månader inne i detta krig mot Hamas, även om det med allt lidande och död runt omkring oss känns mycket längre. Men som det nyligen påpekades tog det 9 månader för de allierade trupperna att övervinna ISIS i Mosul. Och det var utan ett underjordiskt nätverk av tunnlar. Det är svårt att hålla ut i dessa onda dagar. Och det är lätt att glömma att det också fanns gott om ondska runt omkring innan kriget bröt ut. Vad gjorde Jesu första lärjungar under mörka dagar? Hur använde de sin tid på bästa sätt? Ja, samma sak som de alltid gjorde. Predika evangeliet och bygga Guds rike. Eller verka för Guds rike. Och vi läser i Feserbrevet 5 och från vers 15. Se alltså noga till hur ni lever, att ni inte lever som ovisa människor utan som visa. Ta väl vara på varje tillfälle, ty dagarna är onda. Var därför inte oförståndiga utan förstå vad som är Herrens vilja. Ja, det är precis som man säger att oavsett hur det ser ut så har vi detta uppdrag att vittna om Jesus när vi får tillfälle, ta tillfällen vi får och verka för Guds rike. Och vi ber naturligtvis också för Israel och att de svårigheter, den ondska som de omges av och är utsatta för, att det får driva människor till Herren. Det är vår bön. Till nyheter då så skriver Aftonbladet att Hamas föreslår vapenvila på 135 dagar. De har hämtat nyheten från Reuters. Det jag reagerar på är att här låter det ungefär som att Hamas ger ett erbjudande om vapenvila. Det är ju helt fel. Reuters skriver: Hamas har föreslagit en plan för vapenvila som skulle tysta vapnen i Gaza i 4,5 månad, vilket leder till ett slut på kriget som svar på ett förslag som skickades förra veckan av Qatar och Egypten. Medlare och med stöd av USA och Israel. Enligt ett utkast till dokument som Reuters har sett framlägger Hamas motförslag 3 faser som varar i 45 dagar vardera. Förslaget skulle innebära att militanter, så kallade, byter ut kvarvarande israeliska gisslan som det tillfångatog den 7 oktober mot palestinska fångar. Återuppbyggnaden av Gaza skulle påbörjas, israeliska styrkor skulle dra sig tillbaka helt och kroppar och kvarlevor skulle bytas ut. Palestinska fångar kan man ju sätta stort frågetecken. Det är ett väldigt uselt ordval, för detta är de som är fångar i Israel, palestinier som är fångar i Israel, de är terrorister och mördare. Och terrorgruppen Hamas krav innebär, som vi har läst tidigare, att Israel skulle tvingas släppa alla terrorister och mördare i utbyte mot oskyldiga civila israeler som kidnappats och hålls som gisslan. Många av den här världens ledare tycker jag visar sitt rätta ansikte i både ondska och likgiltighet och feghet. Var är pressen på Hamas som bär skulden till allt som sker i Gaza? Var är fördömanden mot Hamas och UNRWAs vidriga agerande både 7 oktober och i många år innan dess? UNRWA som är medskyldiga till Gazabornas hat och mordlust mot judar utan orsak. Ja, det har ju
höjts röster mot UNRWA och bidrag har dragits in. Tack och lov för det. De måste helt enkelt bytas ut. UNRWA är helt infiltrerat av Hamas. Det har också premiärminister Benjamin Netanyahu uttalat. Och han säger utifrån Israel att Israel kommer inte att gå med på varje deal och inte till vilket pris som helst. Och det förstår vi. För den här dealen är, ja, det är verkligen, det är sjukt. Men det kommer en video här. Den är inte särskilt lång. Och det är en intervju med Gershon Basin som är expert i de här frågorna. Och vi får höra hur han resonerar och hur han tror att Israel skulle kunna hantera en överenskommelse på något sätt. Men en sak är säker. Vi står med Israel, Mellanösterns enda demokrati, och det är folk som har en sund människosyn. En sund syn i allmänhet, både om människor och djur kan man säga. Och med en armé med högsta moral av alla världens arméer. Det har jag sagt förut och det vill jag påminna om och säga igen. Det vet varenda militär som har någon kännedom om IDF och Israels försvarsmakt. Högsta moralen. Men vi får se här på vad denne Basin har att säga. Och vi får fortsätta att vara med i bön för gisslan, en lösning på detta och framöver samtidigt det viktigaste av allt som vi vet som kristna och som messianska judar också, att allt detta får driva människor till Herren, till Jeshua. Det är det viktigaste av allt. De förstår vem Jesus är. Och att det får leda till frälsning och räddning. För det är så otroligt svår tid som Israel går igenom. De behöver våra förböner och vårt stöd. Så det är viktigt. Men det är allt som jag har att säga idag och jag önskar er Guds välsignelse och shalom. Here to speak with us about the potential hostage deal is Gershon Baskin, columnist and Middle East director of International Communities Organization. Now, Gershon, I'd like to start off with the Israeli side of things. What has the sentiment in Israel been regarding a potentially new hostage deal? Is the public supportive? The public, of course, wants all the hostages home, but the public is divided on the cost that Israel needs to pay in order to bring them home. I think that there is a majority, but not a large majority, of Israelis who believe that Israel must pay the demands that Hamas is making to end the war, to withdraw from Gaza, and to release thousands of Palestinian prisoners in exchange for the hostages. But there is a large minority, very vocal, and they control the government, who are opposed to any kind of deal like that. Now, we know that Israel has agreed a few times to a temporary ceasefire in exchange for hostages, but Hamas has rejected. What is Hamas's goal here, and will they achieve it? Hamas's goal is to end the war, to have Israeli forces withdrawn from Gaza, and to release every single Palestinian prisoner in Israel. That's between 9,000 to 10,000 people today. This is their demand. This is what they presented. The interesting thing that came out of the Paris summit is that there's an opportunity perhaps to phase it in a way that would enable additional hostages to be released in the first and maybe second phases of the deal without Israel capitulating to all of Hamas's demands. But Israel will be required by Hamas to say, yes, we will end the war. Yes, we will withdraw from Gaza. I'm not sure that there is a willingness in the Israeli cabinet to do that, but that is what Hamas will demand. Now, one of the terms discussed was the release of an unspecified number of Palestinian security prisoners. How can Israel be sure these aren't terrorists who will leave prison and immediately start threatening Israelis again? Israel can't, but Israel can rearrest them.
One of the lessons I think needs to be learned from the Shalit deal back in 2011 is that we don't want to deport release prisoners abroad where we have no control of them. We don't want to send them to Gaza where they're out of reach. The best thing would be to release dangerous prisoners to the West Bank, where Israel can watch them, can visit them, can see what they're doing. There are going to be a lot of unemployed prison authority workers whose job could be to monitor those prisoners released. And if Israel needs to, it can rearrest them. And if Israel sees that they're engaged in terrorism or planning terrorism, Israel knows how to neutralize them. This has to be part of the Israeli thinking. There is no way to bring back all the hostages who are alive, home alive, without an agreement with Hamas. And the agreement with Hamas is going to be very risky and very costly. Now, just finally, there have been a lot of talks in regards to Israel or Hamas picking the security prisoners set to be released as part of the hostage deal. A name that comes up frequently is Marwan Barghouti. Marwan has been sitting in prison since 2002 after notoriously leading the first and second intifadas. This man has a lot of blood on his hands. What are your comments on this? Yeah, a couple of words on Marwan. Marwan is the most popular Palestinian politician. In every single Palestinian public opinion poll in the last 2 decades, Marwan beats every other candidate. He beats Hamas, he beats Abbas, he beats anyone who would challenge him, and this has to be taken seriously. I've been in communication with Marwan for the past 2 decades while he's been in prison through his lawyers. More recently, with greater regularity of correspondence with him. And I know that Marwan continues to support a two-state solution. I believe that Marwan would be willing, under the right circumstances, to say that he no longer supports an armed struggle. But he is a force to be dealt with, and we need to recognize that. And I have recommended to the Israeli security establishment to enter into a dialogue with him already for the last 2 years at least, to find out what he really believes and what he stands for and what kind of leader he might be. I just want to say that Marwan Barghouti is far from being the most dangerous of the prisoners who might be released. There's another Barghouti in prison, Abdullah Barghouti, who I think has 50 or 55 life sentences that he's serving for murdering many, many Israelis. And there are more dangerous people. There are 559 Palestinian prisoners in Israel who are serving life sentences for murdering Israeli citizens. And those are the people that are most important for Hamas to release in this deal. Well, Gershon, we are out of time, but thank you so much, as always, for your insight.